För mig handlar mitt arbete om måleri som hantverk. Jag har aldrig riktigt begripit vad konst är. Eller, och framförallt så tänker jag ju aldrig på det när jag arbetar. Det är ju omöjligt. Om det sen kommer att ses som konst, det kanske är bra för mig på något sätt. Men det är inte därför jag målar. Jag målar liksom av lust. Det är framförallt, ja, det är ju det viktigaste. Jag har lust att måla till materialet, färg och penslar och någonting att måla på. Och sen behöver jag alltid ett motiv. Jag kan ju tycka själv att jag har inga idéer, ingen fantasi, inget bildminne. Och vet inte vad konst är. Och det var anledningen till att jag bara gick ett par terminer på konstskola. För att jag tyckte att då kan man ju inte hålla på med det där. Men det roliga är nu då att just det kan jag känna som att det är min styrka. Jag behöver inte bry mig om konst, jag behöver inte bry mig om idéer, jag behöver inte bry mig om att jag inte har någon bildminne. Jag kan bara måla. Och jag är glad varje dag jag kan få gå till ateljén och måla. Men en sak som har följt mig hela tiden, det är ju huset som motiv. Och det har ju alla barn som tecknar och målar. De målar ju ett hus. Och jag kommer ihåg när jag var 10 år hade jag lunginflammation i en månad och var borta från skolan. Och när jag kom tillbaka så hade fröken låtit alla mina klasskompisar göra en liten kritmålning som sen hon band in i ett fint litet häfte med röda rosetter och blommor som hon själv hade målat på. Och i den där häftet, när jag tittar i det så kommer jag ihåg alla mina klasskamrater. Som jag aldrig skulle göra annars. Och det roliga är då att det finns ju väldigt mycket hus. Det är ett hus, två björkar, en flaggstång, en stor sol uppe i vänstra hörnet. Och ja, det känns på något sätt som att det är där jag fortfarande är. På en utställning jag hade på Galleri Al nu var det en kvinna som frågade mig varför husen var så fula. Alltså hon menar inte att målningarna var fula, hon menade husen som motiv. Jag blev helt ställd inför det där för att jag har ju aldrig en tanke på om motivet är fult eller fint. Det är ju något helt annat. Det är klart formen på huset har väl betydelse, men huset är ju inte bara en byggnad utan det är ju också en plats där människor lever sina liv. Och som Bachelard har skrivit om, han har skrivit mycket om huset. Han skriver att man lagrar sina drömmar. Då ska det helst vara ett tvåvåningshus med brutet tak. Ja, jag samlar hela tiden på mig motiv. Det är nästan enbart foton som jag tar själv. Men det finns naturligtvis ett val jag gör utan att jag tänker på det. Men jag måste ha ett motiv för att kunna måla och teckna. Det blir fullständigt dött, stelt annars. Sen är jag väl ganska fri i förhållande till motivet, men det måste ändå finnas där. Ja, jag tänker ofta på Åke Norlander som sa att han kunde inte dra ett streck utan att ha ett motiv framför sig.
Och så är det för mig också. Av den här utställningen nu så den består till en stor del av akvareller och eller en blandning av akvarell och krita från en resa i Ghana november december förra året. Jag bodde i en liten by och gick ut och tecknade och fotade. Och sen målade jag akvarell och krita. Så det, de kom ju alltså från en väldigt bestämd plats. Men jag åker ju inte dit för att skildra Ghana eller den här byn, utan jag åker ju dit för att det är ljus när det är mörkt här. En plats att som är bra att jobba på. Och när jag tittar på de bilderna nu så, och andra också som ser dem, så är det ju liksom inte alls tydligt att det är varken Ghana eller Afrika, eller det skulle kunna vara nästan var som helst. Och målningarna då, som har kommit till i ateljén här efteråt, de motiven där är, det är en blandning av lite interiörer från olika ställen här runt omkring. Och foton, det kan vara från Afrika och det kan vara från Sverige, och det kan bli en blandning av både och i samma målning. Och titeln på utställningen då, som är Ingenstans, har ju kommit till på det sättet att tanken att det kan vara liksom var som helst ifrån. Utställningen skulle ju lika gärna kunna heta Någonstans. Jag kommer att tänka på en utställning jag hade på Galleri Alner, när det kommer in en man och ser utställningen och säger: fy fan vad svenskt. Han säger inte nedlåtande, men han fick den där känslan av ångest vid ödsliga svenska hus. Senare samma dag kommer in två kvinnor och går runt länge och tittar och är väldigt förtjusta och säger: vilket underbart ljus. Det är ju inte alls Sverige. Och de där två kommentarerna tillsammans blir helt underbart för mig. För ja, för motivet för mig är ju en väldigt speciell plats, men den har egentligen ingen betydelse mer än ett motiv att måla. Och att man sen då kan uppleva det på de två olika sätten, det gör mig mycket glad.